bilens brant. Vi har just nu 2,5 mille i lån. Vi tvingas betala nästan 15 000 i månaden på ränta på det. Vi har inte släppt speciellt mycket bra spel och vårt kontor är fortfarande i ett garage. Året är visserligen bara 1988, så vi har väl tillräckligt gott om tid att faktiskt ordna någonting. Jag tror faktiskt att vi kommer fortsätta köra lite arbeten åt andra samt se vad vi kan forska fram under tiden. Dessvärre har vi fortfarande en väldigt liten avdelning, så det är inte så att vi faktiskt lär få en hel del gjort. Förhoppningsvis blir den här klar inom 17 veckor. Den betalar sig rätt bra, nämligen. Vi har faktiskt 2 stycken forskningskontor och jag hade tänkt att vi faktiskt skulle försöka utnyttja båda 2. Det är egentligen enda sättet för oss att komma ikapp. Vi tjänar väldigt mycket pengar på våra motorer och det borde vi fortsätta med, men för det behöver vi forska fram vad som faktiskt funkar och vad som inte funkar. Och där ligger också vårt eviga bekymmer. Det här tar tid när det bara är liksom en. Vi har visserligen 2 kontor och kan researcha på 2 saker samtidigt, men det går inte fort liksom. Egentligen så skulle jag vilja maxa hela min kredit och bara satsa på ett större kontor. Vi skulle för sig ha råd och inte offra allt för mycket på det, men jag tror att vi inte skulle palla det rent ekonomiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men vi får se. Jag tror att vi släpper en motor till så att vi har någorlunda ekonomisk trygghet under den här tidsperioden. Och när vi gjort det så kan vi ju... Ah, jippie! Vi fick worst game of the year! Vilket gjorde att vi förlorade väldigt mycket fans. Vi förlorade 2/3 av våra fans. Vi lyckades i alla fall slutföra det kontraktet i tid. Så jag tror att vi kör ett kontrakt till och inväntar vår research. När researchen är klar kan vi bygga vår... Ja, employees complain they're not enough toilets. Det är ett garage. Vad väntar de sig liksom? Nej, men jag tror faktiskt att vi sätter allt på en giv, därför att det här kommer inte fungera i längden. Men som sagt, vi ska försöka få upp en spelmotor som vi kan lansera först. Och sen så får vi helt enkelt se vad som händer. Bra, kontraktet avslutades. Då prövar vi Create User Interface. Det borde vi också kunna leverera i tid. Och så får du researcha 8-bit music så länge. Det borde förhoppningsvis inte gå sådär sådär jättelång tid. För problemet är att motorer kan ibland kosta en hel del. Så worst case scenario får vi maxa vår kredit innan. Men det här bolaget måste flyta eller dö. Och just nu så har inte vi så mycket. En sak som vi skulle kunna göra, det är faktiskt att försöka skaffa production contracts. Skaffa lite egen production, eller i alla fall ett litet rum så att vi kan ta de kontrakten. De tjänar nämligen in rätt bra med pengar. Men... Bra, vi har ett till där. Det ska vi för sig vara klart på 7 veckor, så jag är inte helt övertygad om att vi kommer lyckas där. Vi har i och för sig väldigt tur, det har precis kommit ut en ny genre och lyckas vi etablera en motor tidigt i den genren så kan det vara så att de andra bolagen hellre köper vår motor än... Fick ju alltid kolla vad det var för motor som precis... Ah, det var för First Person Shooter, bra. Det har inte släppts någon motor för Real Time Strategy ännu. Så fort 8, vi ska inte delta på det. Så fort 8-bitars musiken är klar. Fan också, vi kommer misslyckas. Vi kommer misslyckas, eller kommer vi inte? Snälla, misslyckas inte. Fan! Nu fick vi betala pengar för att vi inte lyckas göra den i tid. Det är liksom det dubbelläggade svärdet med kontrakt. Men, develop new engine, optimized for... Jag hade...
Ja, just det. Jag glömde bort en rätt viktig detalj. Vi måste researcha den genren innan vi kan fixa en engine till den. Och problemet är att det kostar pengar. Problemet är att det spelar egentligen inte så stor roll om vi... Ja, 15 veckor för ett enkelt gameplay-test. Vi tar den för att vi måste... Jag är rätt övertygad om att vi får helt enkelt försöka satsa på ett lite större kontor. Och helt enkelt... Oh god, mer research. Nej, jag tror helt enkelt att vi... Vi får helt enkelt maxa vår kredit hos banken. Vilket är 5 miljoner. Sen så köper vi Old Office Building. Nu avbröts visserligen vår research, men den kan vi alltid börja om. Så, då har vi vår lilla office building. Och så ska vi pausa medan vi bygger. Sen så ska vi också vara lite fuskiga. Vi ska automatiskt placera ut det. Vi kör ett developer room som är 9,6. Och då har vi plats för 4 stycken. Jag ska se om vi har råd med ett production room faktiskt. Production kostar mycket pengar. Och det här kommer att kosta mer pengar med tanke på hur mycket. Så mycket pengar kostar det inte. Då kanske vi faktiskt kan klara av production contracts. Sen behöver vi också research då givetvis. Researchkontoret behöver inte heller vara sådär jättestort. Utan 4 därmed. Jag måste se hur många anställda vi faktiskt har. Vi har 6 anställda. Bra. Då kan vi införskaffa några toaletter också. Ska se. Vi kan nog skaffa ett staff room också. Men det kunde vi inte smyga in där. Nej. Utan det får bli så litet. Och sen satsar vi resten på production quality. Genom quality assurance. Så, då har vi plats för åtminstone ett väldigt litet rum till. Då sätter vi research. Frågan är vad vi ska researcha först. Jag tror att vi fortsätter med research. Och sen så sätter vi automatically execute contracts och hoppas på att vår produktion är snabb nog för det här. Det tror inte jag att den är. Det är visserligen snabb producering, men att den ska klara 1,5 miljon på 2 veckor, det tvivlar jag starkt på. Jag tror att jag har tagit med vatten över huvudet på den punkten. Såvida inte. Cancel production contract. Vi kommer få betala en penalty för det. Men vi ska helt enkelt sälja av de här maskinerna, så ska vi satsa på lite bättre maskiner, hade jag tänkt mig. Frågan är hur mycket de kostar. Vi har 4 mille visserligen, men production, att så dyra var de fan inte. Typiskt, nu får jag inte plats med fler av sådana bara för det. Vi får se om vi kan smyga in ytterligare en. Nej, det kunde vi inte. Antagligen så var det bara var jag som var slarvig i nedplaceringen, så nu får vi sälja av dem där för förlust. Bara för att jag har placerat ner dem fel. Jag slösar bort pengar här alltså. Pengar som jag lånade pengar. Utan att ens skapa spel. Men det är liksom med den vaga förhoppningen om att det ska betala sig i slutändan. Alltså hur fick de in 3 stycken av de här skitarna? För vi har inte fått det. Titta, jag kan inte få in en tredje. Men det är då vi gör så här. Vi river toaletten. Vi placerar ner den där. Och sen så river vi toaletten. Sen så utökar vi det här rummet med åtminstone... Ja, alltså vi kan lika gärna göra så. Så hoppas vi på det bästa. Dörr där. Och sen ska vi bygga toaletten här borta. Det är i alla fall min tanke. Sen får vi se om den fungerar. Jag vet inte riktigt varför de tyckte att det var en idé att placera en... Ah, ja.
production. Ja, nu var vi nära för att bygga ett rum igen. Vi behöver inte en till production rum egentligen. Production, en till press. Ah, det är skiten på väggarna som gör det givetvis. Så vi tar bort. Oh god, no! Givetvis dök det upp nu bara för det. Det där var en liten lapp som förkunnade att vi kommer inte få något mer production work utöver det som finns. Så, då har vi production work så det räcker. Så sätter vi automatic execute contracts och nu kommer vi kunna producera så mycket som krävs och förhoppningsvis få in pengar den vägen. Vi kommer inte göra så mycket spel. Vi kommer nog tjäna våra pengar på olika kontrakt, är det. Därför att det är det som just nu kommer ge pengar. Vi fick in en hel del pengar på vårt kontrakt med Ubisoft. Så vi har blivit ett supportbolag. Vi ska bara sätta upp några toaletter också. Så. Slutet av korridoren. Så. Och just nu producerar vi automatiskt. Så. Vi behöver nog 16 bitars ljud och 16 bitars musik. När det är klart så kanske, förhoppningsvis, har vi pengarna till. Alltså, jag är lite orolig över producing-grejen här. Därför att har vi... Oh god, no. Har vi riktigt jäkla otur så kommer den här krisen bestå. Då har inte vi pengarna som håller oss flytande från bankens krav på ränteavgifter och allt sånt där. Så det är mycket möjligt att jag precis har drivit oss i konken med det här lånet. Vi betalar 56 000 i månaden på det här. Det är en hel del pengar om ingen har berättat det för er. Så research features, 16 bitars musik. Skynda på. Vi har visserligen möjlighet att... Oh god. Alltså, vår researchavdelning hinner inte ens med. Jag tror att vi får nöja oss. När 16 bitars musiken är klar så måste vi. Vi har inget annat val än att då producera en motor som klarar av det hela. Bra, då har industrin fått ett uppsving, vilket förhoppningsvis innebär att vi kan fixa vår lite kontrakt. Mina employees kan inte få mer tv. Alltså herregud vad vi dränerar pengar här. Det hjälper inte att våra employees faktiskt måste hoppa mellan två olika ställen. Så vi hyr en programmerare och en office worker. Så får de hoppa in där de känner att de är hemma. Ja, vi hinner faktiskt researcha cutscenes också innan den här blir klar. Så. Bra, production contracts. Alla production contracts måste vi ta. Alla vi kan. De betalar rätt hyfsat, men jag är inte säker på att de det betalar för maskinerna och allt besvär vi hade kring det. Så. Nej, men när cutscenes är klar så skapar vi motorn. Jag lovar. Och jag tror att vi då siktar in den motorn på plattformsspel faktiskt. Develop new engine. Jag tänker faktiskt att den här motorn kostar så lite som 5000, men med 40% sharing då. Real-time strategy, features, alla features. Det här kommer kosta oss 500 000. Förhoppningen är ju att någon köper. För vi kan inte göra ett spel på det. Vi har inte programmeringsförmågan att göra ett spel av det.
skulle nog inte vara så bra som chef för ett sådant här bolag. Fördelen är i alla fall att vad vi kommer få här nu, det är reputation. Och vad reputation ger, det är mer jobb, mer försäljningar av motorer, allt sådant. Och förhoppningsvis så kanske vi lyckas med den saken. Det är stort förhoppningsvis på den punkten. Bra, producera. Och den där får vi... Alltså vi får inte så mycket för de där kontrakten i alla fall. Men det finns många av dem. Och jag satsar på att vi ska få fler av dem. Som sagt, vi kommer nog med era agera support snarare än att bygga våra egna spel. Problemet är bara det att det är lite svårt att agera support om vi inte hinner i kapp. Oh god. De tycker inte det finns tillräckligt mycket toaletter, så jag tycker vi river toaletterna för att bestraffa dem. Nej, vad vi faktiskt kommer att göra är att utöka toaletterna så att det finns tillräckligt mycket toaletter. Och då har de ingen anledning att klaga. 100 000 för att fixa det där. Ja, tack. Vi kan ju faktiskt försöka bygga ett spel baserat på motorn vi faktiskt har, men Theme Park Real-Time Strategy, varför inte? Och sen så RTS Engine. Theme Park kan vi väl döpa det till. Bara för att vi behöver inte vara originella. Gameplay, game length, mycket funktioner. Lagom vänligt. Vi måste välja bort saker. Split screen multiplayer behövs inte och joystick driver behövs ju inte. Så. Men nu håller vi på att bygga ett spel helt plötsligt. Jag vet inte riktigt hur det gick till, men vi har drygt 100 000 kvar och vi har inte liksom tillräckligt mycket kontrakt för att... vi har inte 100 000 kvar längre, vi har 26 000 kvar. Ja, vi fick i alla fall betalt för det kontraktet, alltid något. Jag tror att vi skickar researchavdelningen för att hantera buggarna med en gång. Därför att just nu har inte vi mycket användning för en researchavdelning och det här spelet behöver bli klart fort. Bra produktion för EA. Då har vi 100 000 på G där. Som sagt, produktionskontrakten, och jag tror att produktionsrummet hade kunnat vara något mindre, kommer vara det som håller oss flytande. Och sen så förhoppningsvis kan vi tjäna in mer pengar genom att hantera... Oh god, vi ligger minus. Som tur är så kommer... Va? Cancelled? Vi slutförde ju den! Ja. Det är bara att hoppas på att vi inte... Jag undrar vad fan det var som hände där, för vi slutförde det där kontraktet åt dem. Vi gjorde det. Nu slutför vi ett kontrakt. Förhoppningsvis slutför vi nästa kontrakt automatiskt också. Problemet är att det här spelet går inte lika fort som jag hade hoppats på att det skulle göra. Och dessutom kostnaden för banklånen per månad äter upp oss. Nej, vi har inte riktigt råd att gå på den. Vad vi kan försöka göra, det är ju då att egentligen skulle vi sälja av några av dem där för att frigöra kapital, men vi har inte riktigt, alltså de här kostar ju pengar också. Spelet är bara 50% klart och även om vi lyckas fixa buggarna så jag vet inte hur mycket grace period vi har. Det här kan vara vår konkurs. Ja, vi får inte tillräckligt mycket pengar för det där kontraktet, men vi får tillräckligt mycket pengar för att
kanske överleva ett tag. Förhoppningsvis så tjänar vi in pengar på Theme Park, men det spelet måste få... Det spelet har ingen hype just nu, och det är inte bra. Faktum är att det är jättedåligt. Jag vill inte ens tänka på hur mina anställda mår just nu, därför att de kan inte må bra av den här arbetssäkerheten. Nästan, alltså vi börjar närma oss en halv miljon i skulder. Oh, sweet! En Let's Player, 1991, okej? Okay? I'll just go for it. Okej, okay, då producerar vi några miljoner spel åt Siga. Och det borde förhoppningsvis ge oss lite mera klirr i kassan. Men de vill ha liksom 2,4 miljoner kopior. Vi har lyckats... Bra, vi fick låna mer pengar, så... Det var egentligen... Eller okej, det var kanske inte bra att vi fick låna mer pengar. Men det här kontraktet kan tänkas gå åt fucking fanders om inte de här maskinerna skyndar på lite. Bra, vi fick det. Jag blev nästan lite orolig där. Vi fick också ett kontrakt av Electronic Arts, fick det jättebra. Eller Electric Artists på 1 miljon. Men då vet jag att min smärtgräns ligger på någonstans runt... Åh, ett kontrakt till. Sweet. Theme Park är klart, vilket gör att vi ska hitta en publisher till det som sysslar med real-time strategy. Det är bara det att real-time strategy är så nytt så att det verkar inte finnas någon som sysslar med det. Jag tror att vi... 47%, okej, det... Det får funka liksom, men... Förhoppningsvis får vi åtminstone igen pengarna vi lade på det. Men nu ska vi sätta resten av vår workforce på de här kontrakten. Oh great, de kommer inte hinna klart det där i tid. Alltså hur jag har undanhållit mig bankruptcy än så länge, just... Jag fattar inte hur. Oh god, vi kommer misslyckas med det kontraktet, vilket inte är bra alls. Egentligen så borde vi utöka det här rummet något, så att vi får plats med åtminstone ett skrivbord till. Eller ännu bättre, vi borde byta ut skrivborden. Byta ut skrivborden skulle antagligen vara en bättre idé, därför att de här skrivborden är de billiga sorten. De billiga sorten är inte speciellt snabba. Problemet är bara det, vi har inte gått så mycket i vinst med Theme Park heller. Får se nu här. 15 veckor, 2, det borde vi klara. Japp, vi gick inte i vinst på det spelet, snarare gick vi 200 000 back, vilket inte är bra alls. Men jag ska se vad jag kan göra om att utöka det här rummet efter. Men som sagt, vi gör inte speciellt mycket spel just nu, utan vi ägnar väl mest åt kontraktarbete. Kanske inte riktigt vad man vill se när man hamnar på en sån här kanal, men med tanke på att det är intressant att spela i alla fall, så att man verkligen ser hur det kan vara knepigt att hålla sig över vattenytan. Vi ska inte delta på den där. Om vi gjorde det så skulle folk ändå bara undra vad ett konsultbolag gjorde där. Jag menar, bara för att vi har släppt spel innebär det inte att vi vet vad det handlar om. Vi researchar third person shooter, så kan vi se om vi inte kan skapa en motor och folk kanske vill ha på det, den punkten. Det ger också researchavdelningen någonting att göra.
Ja, nu har vi i alla fall en bra... Vi utökar rummet något. Nu kommer man visserligen in dit det första man gör, men det kan jag leva med. Så säljer vi skrivborden och så köper vi in nya för dyra pengar. Väldigt mycket dyra pengar. Så. Så, då kan folk sitta där och vara väldigt snabba när de arbetar. Eller snabbare förhoppningsvis. Det tillåter oss faktiskt att ha en alleman på däcksituation när vi inte researchar saker. Vi kan i och för sig inte pausa research, men just nu arbetar folk lite snabbare och det finns lite mer arbetsutrymme där. Så. Egentligen skulle jag vilja föra över några personer från research just nu. Så att det arbetas lite fortare på kontrakten som är viktigare än researchen. Jag har faktiskt fortfarande på funktionen som gör att de kan hoppa lite hur de vill mellan rummen, men... Ja, vi får sätta alleman på däck. Se nu här, higher staff. Vi kan placera en game designer där. Så att vi har åtminstone någon i research som sysslar med det. Come on people, it's for the company! Jag tänkte jag ska betala tillbaka lite till banken i alla fall så att vi visar välvilja och får ner vår ränta något. Våra amorteringar är väldigt höga just nu. Sweet. Problemet är att nu kommer vi ha lite större problem med att faktiskt skapa en motor. Ja, våra anställda vill ha copiers. Dessvärre har vi inte riktigt budgeten till det. Hurry up! Ah, vi hade ingen free development space, men den kommer ändå sätta igång automatiskt efter den här, så... Tydligen så verkar folk inte vara sådär jättesugna på att köpa våra motorer. Det kan vara för att vi har inte släppt några framstående spel på våra motorer. Bra, då producerar vi lite åt dem. Personalen är sura, de vill... Gnäller på lack of seating. Ja, du kan få sitta där. Inne i det rummet om du nu måste. Sen kan vi ha en där och en stol i det rummet. Så. Jag tror att vi vill ha recorded dialog i nästa motor vi skapar. Vi får se om vi hittar några legendaries. Nej. Inte vad jag såg i alla fall. Men jag är inte sådär jättehemma på folk som är...
Ah, ja. Vi lånade upp till maximum igen så att vi kan försöka satsa på att släppa ett spel. Eller skapa en motor och släppa ett spel. Optimized for... Vad säger som att vi gör en third person shooter? Och kallar en... Jag vet inte. Ghost Recon Wildlands. Vi kallar den Wildlands. Så att vi inte blir stämda för upphovsrättsintrång av någon. Vi gör den också billig från början. Alla features. Sådär. Då får ni börja på den motorn. Så kan vi sen börja på att tillverka själva spelet. Banken kan för övrigt inte vara glad på oss just nu. Eller vem vet, det kanske de är. Banken kanske faktiskt fullständigt älskar oss just nu. Och tycker att det är jättebra att vi betalar våra amorteringar. För det är så banken tjänar pengar. De tjänar pengar på amorteringarna. Alltså väldigt få låneinstitut, banker inkluderade, tjänar pengar på att folk faktiskt betalar sina lån. De hoppas på att folk inte ska göra det. Då kan de slå på med förseningsavgifter och fan och hans moster. Så, då kör vi gameplay test så kan ni få någonting annat att göra så att ni inte tänker på att ni faktiskt ska fixa ett spel. Kan ni producera under tiden? Därför att det är vad ni gör bäst så kan vi helt enkelt fixa user interface. Så fixar vi ett litet PC-spel sen. They want more copiers, så de är inte glada alls för att de vill ha more copiers. Faktum är att de är långsammare på grund av det. Men okej. Ni får väl era förbannade copiers då. Det tycker jag i frien någonting som kanske borde finnas på ett kontor 1933, men 1993. Problemet är, jag vet inte riktigt vad fan vi har plats för en copy. Ah, där. Så. Nu har ni era copier så vårt kontor är fullständigt överbefolket. Men vi kan råda bot på det. Så där nu finns det inga väggar kvar i kontoret. Utan allt är bara en öppen lösning. Vilket antagligen gör att det är en jävla massa ljud från maskinerna. Men det får mina anställda faktiskt tåla. Ja, alltså vi kommer inte vinna någon av dem där. Därför att det är inte riktigt... Ja, just det. Jag har döpt en motorn till Ghost Recon Wildlands. Så vi får väl se vad vi döper spelet till. Har de riktigt otur, döper jag till Tomb Raider eller någonting annat dumt. Ja, men herregud, ni får det ena och sen så... Staff Room, Modern Refrigerator. Så. Kan ni vara glada och arbeta snabbt nu? Jag försöker faktiskt se till att jag har pengar att betala era löner. Oh god. Tydligen så misslyckades vi. Vilket inte ska hindra oss från att fortsätta. Eller jo, vi skippar den där så skapar vi helt enkelt spel istället. Och kallar det Ghost Recon. Select a topic, special forces, third person shooter, select target audience, adult, license, Ghost Recon Wildlands och B+ spel till PC. Vi har bara släppt till PC. Vi ska nog fokusera mer på gameplay, mer på story, absolut mer på atmosphere.
kanske göra spelet lite mera knepigt. Så. Vi väljer bort split screen, joystick driver. Måste väl bort en sak till. Cutscene skulle jag väldigt gärna vilja ha med. Ah, ja, vi väljer bort sprites så får vi se vad som händer. Det kan vara så att vi precis har gjort ett spel som är okapabelt att visa alla former av modern grafik nu, men vi får se. Ah! Vår RTS-motor blev faktiskt licenserad. Förhoppningsvis så tjänar de pengar på spelet. Skynda på. Vi är fattiga och banken vill ha pengar. Finns inte så mycket att göra nu förrän så vänta. The Quark Engine. Jag hoppas det är till för Star Trek-spel. Do not participate. Vi har inte... Eller i och för sig, vi hade väl kunnat visa upp Ghost Recon, antar jag, men... Vi får se. Improved gameplay. Ah, vi hade inte researchat något improved gameplay, så... Vi får helt enkelt bara rensa bort buggarna. Vi har inte tillräckligt mycket anställda för att göra flera saker samtidigt. Och det är inte bra alls. Men vi hyr tre till så får vi se vad som händer. Så har vi åtminstone tillräckligt mycket för att befolka. En på research, en på... Jag bestämmer bara vart ni tycker ni hör hemma. Ah, sweet. Vi kan faktiskt hyra tre till, så får vi det gjort. Så, det kostar oss visserligen mer pengar, men nu har vi i alla fall alla rum fully staffed. Okej, det där kontraktet kommer vi aldrig lyckas med. Jag inser det nu. Det är inte bra alls. Vi väntar lite med Ghost Recon tills vi åtminstone har fixat buggarna. Och sen så kommer Ubisoft bli väldigt sura på oss. För att vi har inte gjort vår del av avtalet. Vi kommer kanske klara det. Det är på hårsmånen, alltså jag tror inte vi kommer klara det. Nej, Ubisoft blev sura på oss. Så vi får helt enkelt pröva då. Ja, så tar jag ett till likadant uppdrag bara för det. Jag är en förbannad idiot. Kom igen nu, fixa buggarna så att vi kan gå hem. Yes, I want to publish the game. I want to find a publisher. Som kanske... Ja, Kremlins får duga. För de tycker tydligen... Bara 45 fan också. Det här spelet kommer inte sälja väl. Jag tror att vi precis har signerat det här bolagets dödsdom. Såvida vi inte kan hålla det flytande på det vanliga sättet. Och jag menar inte banklån. Det där klarar vi i alla fall av. Vi fick i alla fall inte Worst Game of the Year. Men vi verkar inte direkt tjäna pengar på...
Ah, vi har fått 2,2 mille från att någon gjorde någonting med RTS Engine. Faktum är att jag tänker använda dem till att reducera vårt lån hos banken så mycket som jag kan. Och anledningen till det, det är därför att jag vill inte vara skyldig så mycket, utan vi ska betala tillbaka när vi kan. Förhoppningsvis så kommer det fler som har licensierat vår motor och... Jag fattar inte varför jag skaffade den där förbannade saken, därför att just nu verkar vi bara misslyckas med alla våra deliveries, så det verkar inte vara bra alls. Nej, de tyckte inte om Ghost Recon, så vi tjänade inga pengar på det. Men förhoppningsvis kanske vi kan få lite mer pengar från att arbeta med våra motorer. Problemet är att vi har en hel del vi behöver researcha för att hålla oss current i den teknologin. Jag tror att vi cancel research och så får vi helt enkelt göra researchkontoret större också. Och även där investera i bättre skrivbord. Nu är våra anställda väldigt, väldigt oglada, men jag får tåla det. Och se om vi kan få in fler skrivbord här. Det kan vi inte, nej. Men förhoppningsvis borde det ändå göra att research går fortare. Eller vänta. Vi får se. Det kanske går om vi placerar skrivborden så här. Ja, då får det plats lite mer. Så, då ska vi bara ha ett desk till. Så. Våra anställda i research får helt enkelt tåla att det kan bli lite trångt. Och så slår vi återigen på förmågan för våra anställda att flytta allt eftersom de behövs. Ser lite bättre ut nu faktiskt. Tur att vi inte behöver anställda just nu då. Vi fortsätter att researcha. Det verkar som att vi producerat min Pendu också, vilket är fördelaktigt. Hurry up! Tydligen misslyckades vi med något, jag vet inte riktigt. Ah, kan vara den, men vi prövar den. Se om vi kan producera ordentligt för att klara av den. Vi har i alla fall tillräckligt mycket för att kunna... För att kunna fortsätta vår research i alla fall. Men vi har en hel del att ta igen och vår researchavdelning är inte så stor. Vi repayar 2 credits, så då är vår
amorteringen bara 50 000 per månad. Det är fortfarande hemskt, men om vi bara kan bli av med lånen så är det väl resten av den här playthroughen i bättre skick, skulle jag vilja säga. Därför att just nu är det lånen som drar pengar, det är ju lönerna. Och lönerna kan vi nog hålla bättre ifrån oss. Ja, inte fan kommer det bli något av vårat. Jag erkänner att jag trodde verkligen inte det skulle gå så här bra att flytta till det större huset. Men det har faktiskt gått bättre än vad jag hade väntat mig. Problemet är bara det att nu har vi ett kontrakt som håller på att löpa ut. Och vi är inte ens hälften klara. Fan också. Vi kommer vara tvungna att pynta för det där. Men visserligen bara 45 så... Vi producerar. Vi håller oss som sagt på plussidan, men vi gör aldrig det genom att faktiskt göra spel. Åh! De använde Ghost Recon Wildlands till ett fotbollsspel och vi fick en halv mille för det. Det är inte direkt vad skrev motorn till för, men då har vi i alla fall fått igen pengarna för development på något vis. Oh god, den där kommer vi aldrig lyckas fylla. Varför tittar inte jag på kontrakten innan jag fyller i dem? Jag gör verkligen inte det. Den liksom bara, yay, klicka på kontrakt. Och sen så... Det kommer bara kosta mig pengar. Research feature. Eller för sig, det beror på... Nej, det är kört. Det här kontraktet kommer vi inte fylla. Jag tror att jag gjorde precis samma misstag igen, men 2 miljoner på 8 veckor kanske vi klarar av bättre, vad vet jag. Antingen del så har jag som sagt gjort ett misstag igen. Så. Jag tycker att vi researchar... Ja, vi tar Interactive Movies. Och se vad som händer. Den här är inte omöjlig. Det är 5 veckor kvar och vi har kommit över hälften. Så det kan faktiskt vara så att vi klarar av den där. Betoning på kanske. Jo då. Vi kunde ta det kontraktet enkelt. Do not participate. Vi har ändå ingenting att visa upp så. Men, året är 1996 så det kan vara en idé att kolla om vi inte ska göra en motor kring en interactive story. Problemet är bara det att vi skulle just nu behöva researcha A-spel. Det kostar arsle att researcha det. Men å andra sidan tar det kort tid, så alltid något. Jag antar att folk har hört talas om AAA hela tiden, därför att om man ska tro... industrin så känns det ibland som att det bara är AAA-spel som faktiskt produceras. Men det finns en hel del andra kategorier där under också. Jaha, det gick inte så bra som jag hade hoppats. Men vi väntar på pre-rendered graphics och sedan så bygger vi vår motor för interaktiva filmer. Se om vi inte kan göra någonting roligt av det. Develop new engine. Optimized for interactive movie features. Alla features. Och då kommer det kosta alla pengar vi har. Eller vänta, vi kan faktiskt välja bort 4 color, 16 color. Vi kan välja bort alla de här som vi egentligen inte kommer att använda. Som PC... 8-bit. Alltså varför har man 8-bit när 16-bit räcker?
Frågan är om vi verkligen behöver LAN multiplayer, split screen multiplayer och joystick driver. Vi har faktiskt mouse driver. Så då har vi tjänat in lite level editor för en film. Nej, kanske inte liksom. Så. Då sätter vi igång och programmerar Movie Engine. Så får ni researcha Adventure under tiden. För jag överväger nästan att kombinera Adventure och... Oh, sweet. 300 000 för användning av RTS nu. Är man världsledande inom det här spelet, då kan man välja att inte sälja sina motorer. Men jag gör det alltid. Jag har en idé för någonting som antingen kommer vara det bästa ever eller det värsta ever. Det kan liksom go either way, så... Vi har inte riktigt pengarna, så jag kommer nog inte låna pengarna, men jag kommer nog riskera att gå bankrupt för det här spelets skull. Och framförallt så ska vi researcha så att vi kan förbättra user interface. Och lite andra detaljer som kan vara väldigt viktiga i en interaktiv film. Develop a game. Select a topic, police, comedy. Och det är interactive movie med subgenre. Åh, den ligger faktiskt, den är faktiskt populär, men den är inte populär länge till. Så det är alltså en kombinerad vänta, har vi ens gjort klart Movie Engine? Ja, det hade vi. Där var den. Och det får vara ett A-plus-spel som kommer att kosta oss skitmycket pengar, och det är för all ages. Och givetvis ska spelet heta Brooklyn Nine-Nine. Och det får vara ett PC därför att det är få andra. Nästan ingen graphics, master of story, master of atmosphere, väldigt beginner-friendly. Det är väl ungefär det. Nästan ingen gameplay, inte så mycket teknologi. Jag vet inte om jag har gjort rätt nu. Oh god, vi har developerkost på nästan 1 miljon, så vi måste faktiskt låna innan vi kunde börja på det här. Jag ska se om vi inte kan... Nu kommer jag på att jag har gjort ett misstag. Cancel research. Research others. Så ska vi fokusera på att researcha sådant som vi faktiskt kan förbättra i vårt lilla laboratorium här. Oh god. Ruinens brantar där igen. Jag är lite frestad att från och med nu inte låna pengar, utan helt enkelt bara se om vi faktiskt lyckas klara av det här. Lyckas inte det här spelet så är det inte troligt att vi faktiskt håller oss flytande, men jag tror att vi lånar maximum igen. Förr eller senare kommer vår policy att låna oss ur situationer vara problematisk. Mycket problematisk. Som nu när vi tog ett kontrakt vi inte kan slutföra. Eller i alla fall kommer det vara väldigt svårt att slutföra. Nästan samma sak, eller hur? Oavsett vilket så kommer jag nog bara vänta tills Brooklyn Nine-Nine är klar, och sen så får vi helt enkelt se vad som händer. A
att spelet har massor av buggar. Vi får försöka fixa dem innan vi släpper det. Den där kommer vi klara enkelt, så vi tar den. Jag tror faktiskt att vi repayar så mycket vi klarar av till banken, så att vi slipper de hemska amorteringarna. Nu lyckas vi flytta på en bild och så fixar vi buggarna. Vi kan nog låna oss till tillräckligt mycket för att vara med på den där mässan och ge lite hype till Brooklyn Nine-Nine. Vi fick en hel del fans på köpet i alla fall, så förhoppningsvis så var det vi visade upp intressant. Ett problem det är att man kan aldrig liksom lägga undan ett färdigt spel, utan man får leva med att spelet tar upp development-utrymme samtidigt som buggar fixas eller annat läggs till eller vad det nu är. Oh god, den här beställningen kommer gå åt helvete. Vi fick betala penalty. Den där borde vi klara. Det är trots allt bara 1,2 miljoner kopior på några veckor. Brooklyn Nine-Nine är nästan klart. Vi behöver bara fixa buggarna. Problemet är ju bara att buggarna ökar exceptionellt. Nej, vi ska fixa buggarna innan vi släpper det. Oh god! Den automatiska grejen tog samma jävla kontrakt vi redan har misslyckats med en gång. Åh, herregud. Vi kommer få betala samma penalty. Eller en värre penalty. Jag tänker inte låna pengar för att ta mig ur den här krisen. Antingen sjunker vi eller flyter med det här spelet. Nanko är bra på Interactive Movies. Åh, vi fick faktiskt rätt bra kritik dessutom. 78%. Tydligen var det någonting vi lyckades få rätt där. Vi får se om vi åtminstone kan återfå våra investeringar i spelet. Det verkar nästan som att vi kan få det. Hej, vi fick Best Graphics och Best Soundtrack. Det är inte dåligt. Har vi äntligen släppt ett bra spel? Hej, vi gick till och med vinst där alltså. Japp. Tydligen så gnäller några då för att det var för casual. Ja, klart de gjorde. Idioter, det är en interaktiv film. Hur kan den vara för casual? Kolla på de här pengarna vi drar in på det här spelet alltså. Vi har dragit in 1,34 miljoner. Det är inte helt fel alls. Visserligen får vår publisher en hel del av de pengarna också, men... Hej, jag klagar inte. Det är ju tekniskt sett möjligt att spela det här spelet enbart som producent och publisher. Och det vore faktiskt väldigt roligt att pröva på den stilen, men vi har inte fått några publishing erbjudanden just nu. Och det här kontraktet kommer misslyckas. Nåväl, jag är i alla fall glad över att Brooklyn Nine-Nine lyckades som spel. Och kombinationen visade sig vara lyckad. Så vi ska faktiskt skapa en game report för Brooklyn Nine-Nine. Faktum är att vi ska
create game report, create game report och create automatically game reports. Dels så ger det dem där någonting att göra och nu har vi massor av workload-projekt åt herrarna här. Tydligen så tycker folk om att slänga pengar på oss nu för tiden. Så vad vi ska göra nu, det är att repay så mycket som möjligt till banken så vi inte är skyldiga dem as mycket pengar. Och sen så helt enkelt börja om. Some fans would have liked more languages in Brooklyn Nine-Nine. Ja, fast det brukar inte vara värt det. Så, då får du... Det vore trevligt om hela automatiseringsproceduren visste om ungefär vad det är man klarar av också. Oh god. Tydligen så sätter de igång en marketingkampanj, men vi har sålt nästan 600 000 kopior av det där spelet. Och vi håller på att gå i bankrupt. Alltså min vilja att betala tillbaka lån visar sig inte vara bra för det här företaget. Jag säger bara det. För alltså vi gick med vinst och sen så kände jag mig tvungen att betala tillbaka lånet till banken för att vi inte skulle drunkna i amorteringskostnaderna. Men vi fick i alla fall 2,5 miljoner för Brooklyn Nine-Nine och det ska, tycker jag faktiskt är rätt bra. Nu får vi helt enkelt försöka beta av. Aha, våra employees är långsammare och saboterade för att de vill ha vatten. Water dispenser. Ja, men vi får väl fixa det åt dem. Det är inte så att water cooler. Får se. Vi har en utanför varje rum. Så då har de water coolers. Och vi har gått tillbaka upp på plus. Antagligen tack vare att mina anställda nu arbetar mycket fortare för att de får dricka lite vatten. Och jag tror faktiskt att vi avslutar där för den här gången. Vi sparar det här spelet och återgår till Spaceship Software vid något annat tillfälle. Tack för att ni har hängt med mig på den här resan genom bankvärlden och dåliga spel som vi har producerat i Mad Games Tycoon.